Varför säger ni nej till utökad kameraövervakning? Varför säger ni nej till anonyma vittnen? Varför säger ni nej till alla dessa åtgärder som vi vet att polisen skulle ha nytta av här och nu? Jag pratar gärna om det förebyggande, pratar gärna om föräldraansvaret, pratar gärna om hur vi bryter segregationen. Men vad gör ni för att stå upp för brottsoffret nu? För att ställa er bakom de poliser som står i frontlinjen? Ni säger nej. Ni säger nej efter 8 år. Varsågod.